På Asbaghi är snart dags för en ny samling med U21-landslaget och ni går in med det med en 6-0 vinst i EM-kvalpremiären mot Luxemburg. Din första samling som U21-förbundskapten, vad plockade ni med er därifrån in till den här samlingen? Dels bra resultat, träningsmatchen vinst, men också 6-0 resultatet mot Luxemburg såklart. Men även bra prestationer. Vi samlades för första gången där. Alla spelare, en ny ledarstab, en ny spelidé som ska ut. Så att det är klart att man var lite osäker innan hur snabbt kan vi få ihop det och kan vi leverera resultat direkt. Men jag är väldigt imponerad över vad omgivningen visar upp. Dels vad ledarstaben runt omkring mig, men spelarna. Den professionalism och den förmågan att omsätta teori till praktik på det sättet de gjorde att vi kunde komma ganska långt på kort tid och få med oss ett bra resultat. Och det gör att jag verkligen ser fram emot nästa samling och se vilka ytterligare steg vi kan ta. Och om vi kikar på truppen som du tog ut idag så är det 5 nya namn varav 3 är helt nya i U21-sammanhang. Ja, precis. Vi har Daniel Strindholm, målvakt från Malaga som är med för första gången. Vi har Noelje, en ung mittback från Malmö FF. Och sen har vi Isak Jansson också, lika ung som Noah från Kalmar. Så att det blir ett par debutanter, men sen är vi också Amin Sarr och Nils Fröling som har varit med förut, men första gången de är med mig. Så det ska bli väldigt, väldigt kul att få träffa de här spelarna. Och som sagt, nästa vecka så gäller det då samlas ni för en Balkantripp där 2 bortamatcher väntar. Först mot Montenegro och sen mot Bosnien. Tankar inför det? Nej, men nu var vi på hemmaplan och nu ska vi förvisso starta hemma och träna ihop oss några dagar här. Men sen blir ju båda matcherna på bortaplan. Och det är klart att det på något sätt blir en tuffare utmaning än det varit med om innan. Så var jag nöjd med av det jag såg i juni. Men hade förhoppningen om att vi ska kunna ta ytterligare steg så är det nu ett måste också för att kunna få med oss lika bra resultat därifrån.